43 eller på andra kursen är det 31. Ja, just det. 31 skriver där jag också. Amina joggade i ett motionsspår med hastigheten 3. Så har vi hastigheten 3 meter per sekund. Hon tog en paus efter 2,7 kilometer. Kanske vi kan använda allting i första etappen då. 2,7 kilometer eller 2700 meter. Kan vi väl omvandla allting. När hon joggade ytterligare 5 minuter hade hon en tredjedel kvar av den totala sträckan. Så man säger så, om vi har 5 minuter, om ni kommer ihåg den här, SV multiplicerat T, så har vi ska räkna på sträckan. Så vi multiplicerar V multiplicerat med T. Så V är 3 meter per sekund. Per sekund. Multiplicerar med, vad blir det? 5 minuter. Vad är 5 minuter? 5 multiplicerar med 60. Alltså sekunder blir det. Därför vi har per sekunder. Så vad har vi? 900. 300. Multiplicerar med 3. 900 meter. Så 2000. Och sen kommer det. Här också nu då. En till där. Plus här. 900 meter. Och det här, den här. 3600. 3600 meter. Motsvarar två tredjedelar av motionsspåret. Motionsspåret, det är det bara. Så om vi har, om vi tar ytterligare där då, om vi dividerar den här med 2, den här 2000, så har vi 3600 dividerat med 2 är 1800. Så har vi 1800, 1800 där också. Och det måste vara 1800. Om vi har 3600 plus 1800, då har vi 5400 meter eller 5,4 kilometer. Det finns ett annat sätt att räkna det också, om ni vill tänka på annat sätt att räkna. Ni kan göra så här. 3600 motsvarar två tredjedelar av x då, om man säger så, motionsspår. Så om du multiplicerar det med 3 och sen dividerar med 2. Så om vi multiplicerar med 3, dividerar med 2. Så den här blir 1, den här blir 1, så har vi bara x kvar där. Så har vi 3600 dividerat med 2 är det 1800. Multiplicerar med 3 så får vi 5400 meter då. Så blir exakt samma som 5,4 kilometer. Så det finns två olika sätt att räkna på det. Antingen med, vad heter det nu då? Diagrammen ni får rita eller med självaste algebraiskt sätt att räkna.